Hej och välkomna till en kort film om databasen Juno. Vi börjar med att ta oss till själva databasen. Eftersom det är en kommersiell databas så behöver vi gå via bibliotekets webbplats för att komma åt den. Vi går till databaser i den vita menyn. Vi går till sökrutan och skriver in den databas vi är intresserade av. Jag skriver in Juno, men det går självklart bra att söka på andra databaser som Infotorg eller JP Student Social. Jag följer länken och kommer till databasens startsida. I sökrutan kan man skriva in det man söker efter, namnet på en lag eller den etablerade förkortningen till den lagtexten. Jag skriver in BRB som är förkortningen för brottsbalken. Jag kan trycka på Enter för att söka direkt, klicka på Sök för att få upp en träfflista eller gå direkt till den till lagtexten genom att klicka på förslaget i rullisten eller på Gå till. Jag kommer nu in i själva lagtexten som syns i mitten av skärmen. Till vänster ser vi en innehållsförteckning som gör att vi kan navigera oss fram och tillbaka i lagen. Och till höger får vi extra information som lagkommentarer, förarbeten och relaterade rättsfall. Genom att klicka på ett kapitel får jag upp den delen av lagen. Jag kan också klicka på en specifik paragraf om det bara är den jag är intresserad av. Till exempel kapitel 4, paragraf 4. Det här gör att jag också får upp den vidare information i det gula fältet som tillhör den del som är gulmarkerad i lagtexten. Jag ser nu de lagkommentarer från Karnov, Lexino och Nordstedts juridik som finns kopplade till den här paragrafen. Jag ser de tidigare lydelserna av paragrafen, alltså hur den har sett ut tidigare och när dessa trädde i kraft, alltså när de började gälla ändringarna. Jag ser även förarbetena som föregått att lagändringar har gjorts. Vill man se fler förarbeten så föreslår jag att man går in i Infotorg istället, där dessa är tydligare utskrivna. Här kan vi också se rättsfall som är kopplade till just den här paragrafen. Och vi kan se de olika rättsinstanserna och välja vilken av dem vi är intresserade av. Rättsfall kan också sökas direkt i sökrutan på startsidan. Jag kommer tillbaka dit genom att trycka på JIT uppe till vänster. Jag kan nu välja att söka efter ett specifikt fall eller göra en sökning och hitta flera fall som relaterar till samma sak. Jag kan till exempel söka med en frasökning, alltså citattecken runt det jag är intresserad av. Och jag söker på omedelbar omedelbart omhändertagande och trycker Enter. Vi får en träfflista med flera tusen resultat. Jag kan avgränsa på praxis för att få just rättsfallen som är kopplade till det här sökbegreppet. Och jag kan avgränsa på en specifik domstol, rättsområde eller år. Är vi intresserade av just ett specifikt fall så kan man skriva in flera sökord. Jag kan till exempel söka efter det fall där en kurator anklagas för sexuella handlingar. Då vill jag ha sexuella handlingar med citattecken runt eftersom det är flera ord men ett begrepp. Och det handlar då om en kurator som utför sexuella handlingar mot en kvinna på en ungdomsmottagning. Så den här passar ju jättebra. Men jag kan också fortsätta att skriva. Jag klickar upp det fallet som jag är intresserad av. Och får upp det på ett liknande sätt som lagtexten. Med fallbeskrivningen i mitten, kommentarer
och relaterad information till höger och en innehållsförteckning till vänster. Här ser vi till exempel de olika domarna i olika domstolar. Är ni mer intresserade av hur ni använder Juno så finns ett hjälpavsnitt nere till höger. Där vi kan få guider till hur vi kommer igång med sökningar och även hur vi tolkar sökresultat och innehåll.